Konferensen Mötesplats sociala medier går av stapeln den 12 maj i Borås och är öppen för bland annat alla politiker i Borås stad. Konferensen kommer att behandla vilken roll sociala medier kommer att spela i valrörelsen hösten 2010. Tom Andersson, Miljöpartiet. Varför tycker du att det är viktigt att förtroendevalda är aktiva på sociala medier? Jag tycker att det är viktigt att man är aktiv för att känna in de stämningarna som finns bland väljarna. Att man faktiskt låter medborgarnas åsikter komma in i det politiska arbetet. Och att man kan ha en öppen dialog. Dialogen i sociala medier är ju dubbelriktad. Man kan både ta del av deras frågor och man kan faktiskt också svara på deras frågor på ett helt annat sätt. Så att kommunikationen blir dubbelriktad och jag tror att det är viktigt. Ser du några faror med att förtroendevalda använder sociala medier? Ja, det finns väl negativa sidor, men jag har själv inte sett någon av de negativa sidorna på det sättet. Så att jag ser inte att det är några större faror, utan jag ser att det bara fördelar nästan. Du är en av många politiker som har funnits med tidigt på sociala medier. Hur tycker du att dina kontakter med dina väljare har utvecklats och vilken respons får du i övrigt? Jag tycker att jag har fått ganska bra respons från väljarna. Och det är en utveckling som sker över tid, utan de som är snabbt ute på sociala medier får man ju större kontakt med. Vi har ju fortfarande stora grupper som kanske skulle behöva ta sig in på sociala medier, så man även får höra deras åsikter. Men den responsen jag har fått har varit mest positiv. Det har inte varit några direkta negativ debatt, utan man tycker oftast att det är bra att man får snabba svar och att man kan ha en öppnare